ibland när Frank och jag har sex så vill han liksom göra saker som jag typ inte vill. Okej, men ni är ju tillsammans och då testar man väl lite nya grejer, eller? Ja, jag kanske överdriver. Men jag vill ju inte. Det är alltid så här. När man pratar om våldtäkter så tänker man alltid på så här, en överfallsvåldtäkt på gatan av en okänd man. Men som vi ser här med Zelda Frank, alltså det är ju den vanligaste typen av sexuella övergrepp och våldtäkter. Det är i nära relationer. Episod 5 av Skyldig ser du i SVT Play.